Så där den första föreläsningen då i grundläggande programmering, och innan vi kickar igång riktigt med föreläsningen så finns det lite andra saker som kan vara värt att poängtera här nu då. När ni väl har registrerat er på kursen och efter att vi har synkat in er på kursen, för det måste vi ta och göra manuellt så vi stoppar in er här i vårt system, så där vi hanterar alla våra kurser och er studenter som är registrerade då. När vi har gjort den synkroniseringen, vilket vi gör manuellt då, då är det viktigt att ni går in och går in på profilinformationen. Och nu är jag inloggad, det måste man ju också se till att vara. Herregud, vad har jag för lösenord här? Det vet jag inte det heller. Då ska vi se, då får vi göra så här. Jag undrar om vi har den tjänsten igång. Ja, det har jag kanske inte. Då är det viktigt att ni fyller i den här profilinformationen så att vi kan börja generera upp de reporna som vi behöver ta och generera upp till er när ni följer den här kursen. Så det är jätteviktigt att ni fyller i just ert username at GitHub här. Och det är först då när ni har gjort det som ni får tillgång då till de här fyra reporna som ni ska använda er av under den här kursens gång. Det är tre stycken repron för examinationsuppgifter och sen är det ett repro då för övningsuppgifterna. Men då måste ni som sagt se till så ni är registrerade på kursen. Och vi måste ha synkroniserat in er här så att den här informationen kommer upp, så det inte ser ut så som det gjorde för mig här nu, att jag inte var inloggad. När ni väl är inloggade i CoursePress, då kan ni komma in här i profilinformationen då och fylla i det här. Och det här är också ett manuellt moment som vi är tvungna att köra, så John sitter och kör det här flera gånger om dagen. Alltså, men bara för att ni går in och fyller informationen och uppdaterar er profil, så betyder det inte att de här kontorna pangboom genereras, utan den kan ta några timmar. Okej? Okay? Men den här grejen måste ni göra för att ni ska kunna följa de anvisningarna som finns, de guiderna som finns i anslutning till kursen. Då. För saknas de här sakerna, då går det inte att fullfölja guiderna. Då sitter ni där och kommer inte vidare. Några frågor runt omkring det där då? Okej, föreläsning 1 då. Vad ska den behandla för någonting idag här? Ja, vi försöker alltid göra som så att vi bygger upp det som att vi har ett antal nyckelord, så att man ska kunna identifiera vad det är för någonting som kommer behandlas under föreläsningen, så att man till exempel kan googla på olika saker här. Nu är de skrivna på svenska, de här uttrycken. Men det ska väl gå bra ändå i alla fall. Och sen då, de resurserna som finns i anslutning till den här, det är själva HTML-presentationen som jag kommer att köra här under föreläsningen. Sen den inspelningen lägger vi väl ut antingen i eftermiddag eller imorgon förmiddag. Och sen så har jag väl då länkar rakt in i kurslitteraturen på de sakerna som den här föreläsningen kommer behandla. Så det som kommer att tas upp här under föreläsningen här då, det är det som står i introduktionen i kurslitteraturen, och sen så kapitel 1, 2 och 3. Och kapitel 1, då är det allting som står i kapitel 1, det som handlar om values, types and operators. I kapitel 2, program structure, då är det just de här specifika kapitlerna som det finns länkar till här, va? Som jag kommer att prata om. Och sen kommer vi prata väldigt, väldigt, väldigt kort om funktioner, functions också. Som är ett större kapitel, men det är bara defining a function som jag kommer att beröra under dagens föreläsning. Där hittar ni i kurslitteraturen det jag kommer att prata om här idag. Så den första föreläsningen då.
Och lite introduktion till vad programspråk är, lite historia och sen så ramlar vi väl in på det som verkligen kurslitteraturen tar upp beträffande hur man börjar i den här änden på något sätt då. Alltså programspråk, vad är det för någonting? För det är faktiskt det som vi kommer att ta och syssla med här. Bland annat då att lära oss ett programspråk, eller ni ska lära er ett programspråk. Jag kan väl det där förhoppningsvis va. När datorerna kom, den allra första datorn, hur programmerar man den då? Hur ställer man in så den gjorde beräkningar och såna här grejer? Ja, då jobbar man bara med ettor och nollor alltså. Och den här koden, att skriva den koden som är med bara massa ettor och nollor, och framförallt att underhålla den koden, det vill man ju inte hålla på med. Tiden då, ja, det tog inte så länge, så började man utveckla olika programspråk, och idag så finns det väl hundratals, kanske tusentals olika programspråk. Och de här programspråken då, de översätts då till ettor och nollor som datorerna ju jobbar med internt, va? Så koden måste på något sätt kompileras, som det heter. JavaScript är ett av alla de här programspråken som finns, och det är det som ni kommer att möta, i alla fall ni som läser webbprogrammerarprogrammet under det första året här. Ni kommer att syssla i väldigt stor utsträckning med det här språket. Okej, vad gör de där ettorna och nollorna här uppe då? Ja, de gör exakt samma sak, det som koden som är skriven här i JavaScript faktiskt. Är väl stulet ifrån något exempel som finns i kurslitteraturen det här. Men det som händer och sker här uppe med ettorna och nollorna, det är exakt samma sak som händer och sker med koden som finns i exemplet där, JavaScript-exemplet. Det vill säga talen från 1 till och med 10 summeras och skrivs ut på det ena eller andra sättet. Och det är det här som vi ska hålla på med. När man lär sig programmera så är inte det så himla lätt, tyvärr. Eftersom det oftast är alltid två huvudsaker som man får hålla på med. För det första ska man lösa problemet, sen ska man lista ut hur skriver jag det här i kod, programkod också. Och problemlösningen är ju ett stort bekymmer i sig. Och sen så skriva koden, tro det eller ej, det är det lättaste. Men nu kan ni ju ingedera av det här egentligen. Problemlösning tror ni att ni kan ungefär, alltså, men det kan ni inte. Och skriva programkod om ni inte har hållit på med att programmera tidigare, det kan ni inte heller, så har ni två saker att bita i här. Och det är det som är ett litet bekymmer här. Det var inte alls bra det där förresten. Skulle behöva fixa till en liten sak här. Ser jag. Så lite historik då, när vi har bara kort berört vad programspråk är för någonting. Att det handlar programspråk, det handlar om att vi ska instruera datorn att den ska utföra vissa saker då. Får vi se, nu vet vi fasen om det är något ljud här inne. Är det det, tror jag? Eller är det inte det inkopplat? Det verkar inte vara det. Men ni hör klart och tydligt att det här är ett gammalt modem som låter. Som piper. Och då kan man undra, vad har det med? Ja, det har väldigt stor utsträckning som JavaScript att göra. För det är nämligen orsaken till att JavaScript en gång skapades på 10 dagar. Eller om det möjligtvis var 11. För i 90-talet, alltså i mitten på 90-talet, så blev det ju vanligt då att folk satt med
webbläsare där det fanns formulär där man ska fylla i olika typer av uppgifter som namn och e-postadresser och telefonnummer, adressuppgifter eller vad det nu månne vara för någonting. Och sen så fanns ju behovet av att skicka över den här informationen som fanns i formulären ute på webbläsaren på klienten över till en server som skulle bearbeta och ta hand om de här uppgifterna. Om det då var som så att användaren hade missat att fylla i sin adress, sitt telefonnummer eller sin e-postadress, okej, då kunde inte kanske det här registreringsförfarandet fullföljas och då måste användaren informeras om att aha, du har missat att göra den här saken. Och det behövdes alltså att man skickade det här formuläret, datat ifrån klienten, till en server som bearbetade det här och sen skulle servern då skicka tillbaka ett svar. Och det där kunde ju ta tid, alltså när man körde med modem då, som kanske bara kunde använda sig av 28,8 kilobit per sekund. Så en halv minut kunde det ta innan man fick reda på att aha, sorry, du missade att fylla i det här fältet i ditt formulär. Det var inget vidare bra, för det var ingen bra användarupplevelse. Så därför så funderar man ju, hur ska vi göra det här nu då? Det fungerar inte att bara ha validering på servern där vi kontrollerar att formuläret är ifyllt. Vi skulle behöva kunna göra det ute på klienten i webbläsaren också. Som andra ord, vi har behov av att kunna exekvera kod ute på webbläsaren. Och det är det som är bakgrunden till att JavaScript uppstod då. För vi behövde ett snabbare sätt att kunna validera formulär och ett enklare sätt också kanske då än skriva massa kod på en server. Men bara för att vi validerar, inom parentes då, bara för att vi validerar saker och ting ute på klienten i en webbläsare så innebär det ju inte att man behöver att man kan skippa valideringen på servern. Men det är en annan historia, det är en helt annan kurs. Men det är det som är bakgrunden till i alla fall att JavaScript uppstod hur som helst. Det var en sån liten enkel sak. Sen har det här ju utvecklats genom åren och man kan göra väldigt, väldigt mycket med JavaScript idag. Faktum är ju att det inte bara är ute på klienten i webbläsaren som vi exekverar JavaScript. Det gör det till och med på servrarna nu för tiden med hjälp av Node.js till exempel. Det här är ett standardiserat språk. Den första varianten av JavaScript den kom redan 95 då alltså. Men det var först 97 som den första standarden kom. Och då kallas ju inte det här en JavaScript-standard utan det heter ECMAScript. Standard då, så ECMAScript 1.0 kom 97. Och den här standarden beskriver syntaxen, vilka satser, typer, nyckelord, reserverade ord, operatorer och vad det nu är för någonting som utgör själva språket då, som definieras av ECMAScript 1. Sen har de här standarderna utökats gång på gång på gång. Så 98 kom version 2, 99 kom version 3. Och sen så tog det 10 år innan nästa version kom. 5.4, den versionsnumret fimpar man helt enkelt av någon anledning. Sen kom en liten utökning 2 år senare, 2011, 5.1. Och sen så tog det ytterligare ett tag innan man kom till ECMAScript-standarden då, 2015, ES6. Och det är den standarden som vi kommer köra i den här kursen. Så det som ECMAScript-standarden ES6 då, eller ECMAScript 2015 tar upp, det är det som den här kursen jobbar med. Det finns en nyare som kom här i juni 2016, ES7. Den kommer jag inte att prata om här. Det finns inte mycket skrivet om den och det finns knappt några verktyg som stödjer den, så det är därför som inte vi har plockat in den i den här kursen. Men ES6 ska vi ta och köra hur som helst. Så får vi se om det blir någon ny standard 2017. Jag har inte hittat några uppgifter på när nästa standard släpps här. Men det tenderar ju till att det blir fler och fler släpp av standarder. Av nya standarder, nya versioner. Som kanske inte är så omfattande och stora som till exempel hoppet har varit då mellan ECMAScript 5.1 och ECMAScript 6. Det är kanske bäst att påpeka också att för med boken, ja det är väl så att
Boken, kurslitteraturen, den är alltså skriven för ECMAScript 5, så den tar inte upp ECMAScript 6 eller 2015. Så ja, föreläsningarna och lösningarna till övningsuppgifterna får vi komplettera det som finns skrivet i kurslitteraturen helt enkelt. Okej, när vi sitter och jobbar här nu då är det ju massa ettor och nollor. Och allting i dator, eller i datorerna, de lagras alltså som en ström med bitar, ettor eller nollor. Datorerna, de jobbar ju inte med det decimala talsystemet som vi dagligdags jobbar med det. Så jag menar, så går ni i affären och ska köpa några saker så ska ni betala 432, så säger ju kassören kassörskans 432 kronor, va? Och då vet ni då att det är just 432 kronor. Och han, hon pratar ju efter talbasen 10. Där den första 432, där tvåan tar vi 2 gånger 1 som blir 2. Och sen så tar vi då 432, 3 gånger 10 som blir 30. Och sen så tar vi då fyran då, 432, 4 gånger 100 som blir 400, 432. Datorerna kan inte hålla på, eller hålla ordning på egentligen 10 olika nivåer, eller vad vi ska kalla det, utan kan bara två saker. Ett eller noll. Talbasen 2. Så om vi nu har en ström här nu då med 00101010. Vad betyder det om det här ska tolkas som ett tal då? Jo, efter talbasen 2 så är den siffran som är längst till, den biten som är längst till höger, den minst signifikanta biten, den är 1. Sen är nästa 2. Sen är nästa 4, 8, 16, 32, 64, 128. Och så är den längre ström så blir det 256, 512, 1024, 2048 och så vidare. 4096, och sen så orkar jag inte räkna huvudet längre. Och vi pratar om alltså att datorn jobbar med binära tal helt enkelt. Så allting är bara ettor och nollor i datorn. Men när ni tittar på en dator så är ju inte allting bara ettor och nollor. Det är bilder, det är ljud, det är ju strängar eller texter och ja, siffror, tal helt enkelt. Så på något sätt så måste vi dela in de här olika strömmen med ettor och nollor så att vi vet hur det här ska tolkas då. Vi behöver dela in det här i mindre delar och värden. Och värden, det kan ju till exempel vara, om vi nu håller på i JavaScript då, så kan det vara tal helt enkelt, 42 till exempel. Och det kan vara stränga, hej hopp. Eller vad det nu är för någon sträng, men tal och stränga till exempel. Och allting beskrivs med ettor och nollor. Innan vi ramlar in på datatyper så har vi fått en fråga här. Hur stor brukar omställningen vara från nuvarande till ny standard för en van programmerare? Det var ingen lätt fråga att besvara. Vi kan ju nästan gå tillbaka till det här med de här olika standarderna då. Hur svårt är det att gå från ECMAScript 5 till ECMAScript 6 då, eller ECMAScript 20? 15. Ja, man har lagt in en rätt så mycket nya saker där egentligen. Har man en programmeringsbakgrund från ett objektorienterat språk som Java, C++, C# eller någonting liknande, så tycker man att de förändringarna som man har gjort ifrån ECMAScript 5 till ECMAScript 2015 har förenklat saker och ting. Det har blivit mycket enklare att skriva, för det påminner mycket mer om de språken som jag nämnde.
Det man kan säga om det här är att anledningen är väl till att man har minskat tiden mellan de olika släppen av standarder. Det är bara för att det ska bli lättare att ta till sig de nya sakerna så att det inte blir för stora förändringar. Men det går inte, jag kan inte säga något generellt där och hur stor omställningen brukar vara. För det beror på helt och hållet vad man har för någon programmeringsbakgrund egentligen. Man brukar säga att JavaScript är ett löst typat språk. Vi får väl återkomma till vad det där egentligen innebär då. Men vi pratar om att den här strömmen med nollor kunde ju antingen vara ett tal eller det kunde vara en sträng med information. Och man brukar prata då om att det finns olika typer av data. Tal, strängar, ja, och så finns det några till då. Så om vi tittar i JavaScript så finns det 5 enkla, som man ibland brukar kalla då, primitiva datatyper. Och de 2 sista som står där, number och string, det är alltså tal och strängar, va? Number och string, men så finns det 3 ytterligare då. Någonting som är undefined och någonting som heter null. Och sen så har vi även boolean. För boolska värden. True eller false, sant eller falskt. Null ska man väl försöka undvika att använda, utan man ska använda undefined istället då. Men det är saker och ting som vi kommer till längre fram. Men hur som helst, den här strömmen med ettor och nollor, den kan ju alltså tolkas på lite olika sätt här nu då. Så antingen så betyder den här strömmen av ettor och nollor undefined, null, något boolskt värde, true eller false. Eller så är det ett tal av något slag, number, eller så är det en sträng eller en ström med bokstäver. Tecken av något slag, då är det någon form av sträng då. Och de här är primitiva, de här datatyperna. Så finns det en sjätte typ också som heter objekt, där vi kan kombinera ihop egentligen värden av olika slag i ett paket då, så att det blir ett objekt då. Och det är en osorterad lista med namnvärdepar då. Och det kan ju till exempel vara som så att vi har behov av att lagra information om en person. Förnamn, efternamn, kanske adressuppgifter och kontaktuppgifter i övrigt. Då kan vi skapa ett objekt som paketerar ihop all den här informationen i form av namn-värdepar. Namn, också ett värde. Och alla värden som när vi kodar och skriver program i JavaScript måste vara av någon av de här typerna. Ibland när man skriver kod så har man faktiskt behov av att titta på vad är det här för någon typ av data egentligen som finns i mitt program då. Så då finns det ju en operator som heter typeOf här som man kan använda sig av. Och då får vi tillbaka vad det är för någon datatyp i form av en sträng som talar om det är ett number, om det är en sträng, string. Om det är ett booleskt värde, boolean, eller om det är ett vanligt hederligt objekt, eller om det är en funktion faktiskt. Nu står ju inte function här uppnämnt bland de här 6 olika typerna. För definition så är nämligen en function ett objekt. Jag vill nästan visa att det är så. Så då har vi rensat konsolen där då. Jag har installerat Node.js på min dator på kontoret som jag fjärrstyr nu då. Och här kan jag direkt när jag har kört igång i Node.js så kan jag då börja skriva JavaScript-kod här nu då. Så jag kan till exempel skriva då type of 42. Och så får jag tillbaka att det här minsann är ett number. Type
av, om jag nu tar en sträng här nu då. Och strängarna sätter man inom apostrofer, inte citattecken, inte i den här kursen i alla fall. Och då talar om att det är en sträng. Type of function. Så svarar den minsann att det här är en funktion. Type of. Två klammerparentes och där inne kan jag då definiera ett gäng namn värdepar, men det är ett objekt i alla fall, va? Så med hjälp av type of så kan man ju undersöka massa olika saker. Som, eller massa olika saker. Man kan undersöka om vad är det här datat egentligen, 42 låren i Ypsum, eller vad det nu är för någonting. Vad är det för någon typ egentligen? Så allting är datatyper av något slag. Okej, fick jag en fråga här. Vad händer om man skippar apostroferna vid strängar? Med andra ord, vad händer om man gör så här? Då tror man att lorem är någon typ av identifierare, namn på en funktion eller någonting så här, namn på en variabel. Alltså vad det här är för någonting nu, det får vi väl återkomma till. Men det blir ett fel i alla fall. Syntax error kommer ni att gnälla om då. Hur gör man det i en Mac-terminal? Ingen som helst aning, för jag är ingen Mac-människa. Jag har varit PC-människa hela livet. Vi får fråga Johan, John eller Jakob. De är mackare. Eller någon annan kursledtagare säkert. Och vi ska titta lite närmare på de här olika typerna då, datatyperna som finns då. Då kan vi börja med number. Och den här strömmen med bitar för att lagra tal. Och hur många bitar går åt att lagra tal? I JavaScript. Ja, det går åt 64 stycken. Och då kan man spara så stora tal som, ja, vad det nu är står där, jag vet inte. Stort är det i alla fall, det räcker rätt så långt. Och man kan ju uttrycka de här på väldigt många olika sätt då. Det kan ju vara ett heltal, till exempel 42. Då skriver man 42 rakt upp och ner, så betraktas det här alltså som ett heltal av typen number. Men ibland så har vi behov också av att ta hand om lite decimaler, så vi kan jobba med decimaltal då. Eller som i programmeringsvärlden så har man ju speciella beteckningar för sånt där. Så flyttal på svenska eller floating point numbers på engelska. Det kommer ni upptäcka här alltså, att det är förskräcklig massa nya begrepp som jag använder mig av och som ni kommer att springa på i kurslitteraturen också för den delen. Och mycket av det här går ju ut på att kunna lära sig inte bara att skriva JavaScript-kod utan även kunna diskutera och prata runt kod på ett sånt sätt så att andra som kan koda förstår vad ni pratar om. Så tycker ni att det är väldigt mycket begrepp här nu då som jag står och slänger mig med här under föreläsningarna, så finns det faktiskt en tanke bakom det hela, ja. Heltal bara rakt upp och ner. Decimaltal som 3,14 där. Nu säger jag komma, va, eftersom ja, det är ju inte ett decimalkomma när vi sitter och kodar. När vi skriver programkod så är det decimal. Punkt och inte decimalkomma som vi använder oss av. Hur kommer det att läsa då? Ja, fasen, vad är dator eller programmerings ursprungsland egentligen då när det kommer till datorer i stort? Alltså det är ju inom den anglosaxiska världen, va? Så där har man decimalpunkt. Decimalkomma i Sverige är väl att de få länderna som har det i världen. Men decimalpunkt är det hur som helst som man använder. Sen kan man ju också jobba med exponentiella tal då. Då skriver man 4 punkt till exempel. 712e upp e7 då, som där e7 är samma sak som gånger 10 upphöjt till 7.
matematiken kan ju vara, det är ju inga konstigheter med de där sakerna, för när vi har tal så vill vi ju räkna med de här, vi vill addera dem, vi vill subtrahera dem, vi vill multiplicera, vi vill dividera dem och sådana här saker. Men det där kan ju sen småskolan, va? Och vilken tur att det fungerar precis på samma sätt här i JavaScript då. Så kan ni de fyra räknesätten så kan ni använda de fyra räknesätten precis som vanligt när det kommer till JavaScript. Den aritmetiska operatorn är exakt densamma, plus, minus, gånger och delat med. Sen finns det ju någonting som heter restoperatorn också. Och så finns det någonting som man pratar om prioritet i olika sammanhang. Vilken operator går före en annan? Som jag skriver då, till exempel då, 4 plus 2 gånger 7, vad blir det? Ja, det blir ju 18, va? Fungerar precis på samma sätt i datorns värld då? Ja, det gör det. För där är det som så att multiplikation har en högre prioritet än en addition har. Så därför så räknar datorn först då 2 gånger 7 då, och så det blir det 14, och så tar den plus 4 sen, och så blir det 18 totalt. Så det blir ju inte 8 gånger 7, 56 i det här fallet då, va? Och det är som så att man vill att det ska bli 8 gånger 7, då får jag jobba med parenteser. Precis som i vanlig matematik har högst prioritet. Så det som står inom en parentes, det utförs alltid allra först. Så sätter jag en parentes runt 4 plus 2, så blir det faktiskt som så. Då tar, 6 gånger 7 blir det, jag kan inte ens räkna 4 plus 2. 6 gånger 7, ja. För det blir ju just 42, va? Meningen med livet, ja. Men den här restoperatorn, har ni koll på den? Vad är det för någonting egentligen? Jag får nästan visa mig lite exempel här då. Jag vill inte gärna visa den där, även om jag inte kan svara på några frågor så när jag har den här vyn uppe då. Ja, nu har jag inte så små barn längre. Mina tjejer är hemma, de är 15 och 17. Men en gång i tiden så var det ett fasligt liv om man hade 5 hårda karameller eller 5 klubbor som de här skulle dela på. Det gick inte så bra, va? För det gick inte att dela de här 5 hårda karamellerna, 5 klubborna på 2, utan det blir ju 2,5. Så det funkar ju inte. Så hur löser man det där problemet som förälder? Och man måste ju ta reda på hur många hela klubbor det blir när vi dividerar 5 med 2. Va? Utan då blir det ju 2 hela klubbor var till Johanna och Emma, som de heter, mina tjejer. Och resten då? Hur många är resten? Ja, det är ju en klubba som är kvar, va? Vem får den? Nej, inte pappan i alla fall, han är diabetiker, utan det blir mamman som får äta upp den där istället. Men hur som helst, alltså den här restoperatorn, det är det som vi får som resultat av. Vad är det som är kvar när vi har tagit bort alla hela ifrån en division? Så om jag till exempel tar 18 modulo 5, vad blir det då? Tre. Ja, 3 svarar jag med rätt och riktigt. Eftersom 3 gånger 5, det var ett jävligt dumt exempel. Vi tar 19 istället, som blir 4 då. Eftersom 3 gånger 5, det blir 15. Okej? Okay. Och 19 minus 15, det blir ju alltså 4. Det är det som återstår då, när vi har tagit bort alla hela delar från 15. Eller från 19 där, så det är det 4 som återstår. Det här verkar vara en knölig operator att jobba med. Vad har man för glädje av det här då? Som, ja,
webbprogrammerare eller någon annan typ av programmerare överhuvudtaget. Ja. Ibland är det bra att få veta om ett tal är udda eller jämnt. Och det här talet, är det udda eller jämnt? Ja, det är ett udda tal, va? Sen sista sjuan talar jag om det först. Men hur sjutton ska vi kunna instruera datorn så att datorn, eller rättare sagt programmet i datorn, ska förstå att det här är ett jämnt eller udda tal? Ja, om jag tar det här modulo 2 så får jag resten som återstår. Om det är nu som så att jag tar resten då på det här. Och den svarar då med att det är 1. Och om jag tar ett jämnt tal där istället så får jag resten 0. Så oavsett vilket tal jag tar och så tar jag det i modulo 2 så får jag antingen resultatet 1 eller 0. Och då är det väldigt lätt för mig att skriva programkod som undersöker just om det här är 1 eller 0 resultatet av den här operationen som jag gör. Och det finns många olika tillfällen då man har behov av det här och får veta om någonting är jämnt eller udda. Speciellt om man inte har, som webbprogrammerare har koll på CSS 3.0 till exempel. Om man nu vill göra pyjamasrandiga tabeller eller vad det nu kan vara för någonting. Va? Så det är en praktisk tillämpning av den här restoperatorn. Men det är den operatorn som brukar ställa till problem hur som helst. Bland de här olika aritmetiska operatorerna. Men de fungerar alltså på samma sätt. Då är det som så att man är osäker på vilken operator som har högre prioritet än en annan. Så kan man alltså jobba med parenteser. Och så finns det speciella tal då, som representerar oändligheten eller minus oändligheten, infinity respektive minus infinity. Om man nu skulle gå utanför det här gigantiskt stora talet som vi har här uppe. Sen ibland så kan man ju råka ut för att någonting som man tror är ett tal inte är ett tal, och så stoppar man in det där på något sätt i någon form av operation som man vill utföra, och sen så får jag inte något tal tillbaka eftersom att det går. Vad får jag tillbaka då? Jo, då kan man få tillbaka NaN. NaN, alltså not a number. Så det är väl de olika värdena som är inblandade ihop med datatypen number. Sen har vi då datatypen string då, och strängar, som man översätter det till svenska med, de använder man för att representera text. Och där kan man antingen skriva inom apostrofer eller inom citattecken. I den här kursen i år så kommer vi uteslutande jobba med strängar som är skrivna inom apostrofer. Använder ni citattecken så kommer våra verktyg JSHint att säga ifrån att, eller JCS, förlåt mig, säga ifrån att aha, du ska minsann inte skriva dina strängar på det här sättet med citattecken, utan du ska använda dig av apostrofer istället. Så hur ni har burit ett år tidigare, det bryr jag mig inte åt om ni överhuvudtaget har skrivit JavaScript-kod innan, men i den här kursen då ska ni använda er av apostrofer, punkt slut. Det är jag som bestämmer. Ja, Johan också för den delen. Så vi har alltså en kodstandard. Vi vill ju inte bara att ni ska lära er programmera. Det ska se snyggt ut också. Med andra ord så har vi behov av en kodstandard. Och vi kör i den här kursen Googles kodstandard. Är det väl, tror jag, som vi har. Eller jag vet att vi har. Och den har då bland annat. Det ska då vara då apostrofer och inte citattecken. Vad kan man göra med värden som är av typen string då? Kan man addera ihop strängar? Ja, det kan man göra, men så heter det ju inte. Det är ju för lätt, utan man konkatenerar strängar istället, som kommer från ett latinskt ord som heter catena då, som betyder då, ja, kedja och hopkedjing egentligen. Alltså man helt enkelt kedjar ihop, lägger ihop ett gäng delsträngar till en ny sträng. Det här inom parentes då, beroende på lite vilken programmeringsbakgrund ni har, om ni har någon överhuvudtaget, så i vissa programspråk så är det som så att
det här är ju big no-no, att använda plustecken för att lägga ihop strängar då, för att konkatenera strängar, utan då ska man göra på andra sätt. I JavaScript är det helt okej att göra på det här viset. Okej, då kan vi skriva en enda lång sträng då. Den kanske är så pass lång så egentligen så vill den ska delas upp på flera rader. Hur kan jag fixa en sån sak då? Jo, det kan man göra genom att jobba med någonting som heter escape-sekvenser. Och då finns det ett antal olika sådana här escape-sekvenser där nyradstecknet backslash n är en av dem. Så mitt inne i strängen så kan man då skriva backslash n, och det där kommer resultera att man kan dela upp en sträng då på flera olika rader. Och de här escape-sekvenserna, backslash n, var kommer de ifrån egentligen? Ja, det, har ni sett en skrivmaskin i ett liv någon gång? Ja, det kommer därifrån. Backslash n, det är ju helt enkelt alltså, när man trycker på vagnretur, eller ja, return-tangenten på sådana här moderna tangentbord då, men en skrivmaskin så heter väl vagnretur. När man trycker på den, vad händer då? Jo, då vrids pappret fram en rad, va? Backslash n. Line feed heter det där tecknet på engelska. Sen går ju vagnen tillbaka till första kolumnen, eller första tecknet, alltså så långt till vänster som det går, vagnretur. Och det är backslash R som är koden för det då. Men ni kommer säkert att bara behöva jobba med just backslash N för att åstadkomma en ny rad. Hur som helst. Det finns en mängd av här. För tabtecken till exempel är det backslash T. Det finns ett gäng sådana här alltså. Men backslash N är väl den som är vanligast man är i behov av att jobba med i den här typen av applikationer som vi kommer ta och skriva i den här kursen. Där vi inte ska hålla på och nå på något sätt med HTML. Där kan ni ju stoppa in hur mycket som helst, hur många backslash n som helst i en sträng, och det kommer inte ut en enda ny rad i alla fall då, va? Det krävs väl lite andra saker för det. En annan ni behöver komma ihåg beträffande strängar, alltså här, det är att när vi har behov av att slänga ut en text på något sätt, hantera en textmassa, då ska vi skriva det inom apostrofer och ingenting annat. Går att nästla typer av apostrof och citattecken likt Python? Nej, i JavaScript är det som så. Man har väl börjat att inleda en sträng med en apostrof, så måste den avslutas med en apostrof. Men egentligen så tror jag frågan har att göra med kanske någonting sånt här. Nu är det rast, för det, nu är klockan lite en minut över två här, så det är dags att ta rast då. Men här har vi alltså tre stycken delsträngar. Den ena, två av dem, jag ska se här, det blev lite fel här. Två av dem är omslutna med apostrofer och den tredje är det citattecken. Går det här eller inte? Ska jag trycka på retur här eller? Eller ska det bli en cliffhanger? Det går jättebra att mixa strängar som är apostrofer eller omslutna med apostrofer med andra strängar som är omslutna med citattecken. Men så här ska vi definitivt inte göra, utan vi ska hålla oss till det ena sättet att jobba med strängar i den här kursen i alla fall. Sen hur ni gör privat när inte jag ska läsa koden eller John eller Johan eller Jakob. Ja, det är ju en annan historia det. Nu kör vi en paus och sen kör vi igång igen vid kvart över. Jag svarade på en fråga här nämligen som kom via Slack. Och det är någon som har försökt testa med backslash n direkt i konsolfönstret här.
Men det kan man inte riktigt göra, för det som ekas ut tillbaka här nu då, om ni tittar här på där det står hej hopp mellanslag backslash igen, eller hej mellanslag backslash igen hopp utropstecken. Det som ekas tillbaka ut, det är det värdet som ja, man har skrivit in helt enkelt. Inte resultatet av om man skriver ut det i konsolfönstret. Och det är det som jag har gjort här på nästa rad med hjälp av konsollog. Så skriver jag konsol.log och sen så inom parentes kan jag skicka ut till exempel hej hopp. Då ekas den här strängen ut precis så som man vill att den ska ekas ut. Nämligen hej och sen på en ny rad står det hopp. Okej. String var det vi avslutade med, och då ramlar vi in på något som heter datatypen boolean. Och en boolsk värde, det är antingen true eller false. Och det är bara de två värdena som man har. Alltså gamla C-programmerare eller vad man C++-programmerare, brukar man säga att alla värden som inte är noll, de är sanna, de, och så är det noll som är falskt då. Så är det inte här. Här är det bara true eller false. Och när vi pratar om tal, då pratar vi också om aritmetiska operatorer. Men när vi har booleska värden, true eller false, alltså kan jag addera ihop två booleska värden? Nej, det kan jag inte göra. Utan istället så jobbar man med någonting som kallas då jämförelseoperatorer. Bara för det man är intresserad av, det är om är två värden sanna till exempel? Eller är de falska? Eller hur ser det ut egentligen? Och om något är mindre eller större än någonting annat. Och då har vi just de här jämförelseoperatorerna. Då. Så, mindre än. De här brukar ni uppleva, eller ni ska inte säga, men studenter i allmänhet brukar uppleva det svårt att komma ihåg vilket som är vilket då. Alltså. Om man nu tar den här då. Mindre än, så är den alltså, när vi läser från vänster till höger, så är den ju väldigt mycket mindre omedelbart till vänster, va? Själva tecknet, va? Här är den ju liten och sen blir den stor på slutet där, så den är mindre än. Så början på tecknet är mindre än slutet på tecknet, mindre än. Och sen har vi större än då, där början på tecknet är större än vad slutet på tecknet är, större än, va? Vill vi undersöka om någonting är mindre eller lika med, okej, då använder jag ju nästföljande operatorn här då, mindre eller lika med då. Och sen respektive större eller lika med. Och sen så har vi två stycken operatorer som ni är första, sista och enda gången som ni ser. Nej, det, så är det inte. Men, ni kommer alla skriva de här operatorerna lika med. Alltså när man undersöker om två värden är exakt lika. Eller om två värden inte är lika. De ska ni inte använda er av, utan det ni ska ta använda er av, det är såklart när ni ska undersöka en likhet då, så får man så att säga stamma lite på tangentbordet. Man får skriva tre stycken likamedstecken, för då har vi då en jämförelse. Då är det inte bara själva värdet i sig som man jämför, utan det är även datatypen. Jag ska visa ett exempel på det som förklarar det här. Och det gäller även skilt ifrån, som det här operatorn kallas, va? Om något värde är skilt ifrån någonting annat, då använder vi utropstecken och så två stycken likhetstecken emellan. Hur jobbar man då med de här operatorerna då? Här har vi fem, tre, de var väl enkla. Dags att rensa fönstret då. Då hade vi väl 5 mindre än 3. Är det sant att 5 är mindre än 3? Nej, det är inte sant. Så, vad borde svaret på det här bli då? False, ja. 5 större än 3 då? Är det sant då? Ja. 5, är det större eller lika med 3 då? Ja, det är ju sant det också, va? 5 större eller lika med 5 då? Är det sant? Ja, för det är ju lika med 5, va? 5 större än 5 då? Ja, det är falskt.
5 är lika med 5. Är det sant? Ja. För talet 5 är ju lika med talet 5, va? 5 är lika med... strängen skulle vi inte skriva så. Det gör jag i andra programspråk, men inte JavaScript. Fy, dåligt. Men det där är ju sant, va? Eftersom gör vi om strängen som innehåller en femma till ett tal 5, så jämförs ju sedan 5 och 5, och då är det samma sak, va? Gör den om det till tal automatiskt? Är frågan, och svaret på den frågan är ja. Bara inom parentes, om ni undrar varför jag upprepar frågor som ni ställer här på campus, så har det att göra med att det inte är säkert att micken uppfattar eller tar upp frågan. Så för att det ska gå ut till de som följer föreläsningen på distans, så upprepar jag frågorna. Jag försöker göra det i alla fall. Vad blir effekten då när vi använder oss av 3 likhetstecken? Är 5 lika med 5? Ja, det är fortfarande sant. Om vi då tar en sträng som innehåller 5, så är inte det här längre sant. Eftersom den första som JavaScripten gör här nu då, motorn gör här nu, det är att den undersöker. Har vi ju här då en femma. Här, va? Vad är det för någon typ? Number. Ja, det börjar på en och slutar på amber, ja. Number. Och sen så har vi, vad har vi för någon typ här? String, va? Och då jämför en number string, här är det inte samma sak, false. Så det är därför som de returnerar false, för den jämför datatyperna här nu då, först och främst. Och det är just av den här anledningen till att ni ska använda er av de här jämförelseoperatorerna som dessutom jämför typen. Det ska ni alltid göra. Så då har vi jämförelseoperatorer som jag jobbar med då. Där det är frågan om när vi får reda på ett booleskt värde av något slag. Alltså true eller false. Vill man så att säga resonera runt de booleska värdena. Okej, då har vi inte några aritmetiska operatorer, utan då har vi logiska operatorer. Och då har vi och, eller icke. Eller på engelska and or not. Så här jobbar vi inte med några aritmetiska operatorer som plus och multiplikation. Så då kan vi fundera på vad blir true and false. Ja, det blir false. Vad blir true or false? Ja, det blir true. Och vad blir not false? Ja, det blir true det. Sanningstabeller. Det är ingen som har läst någon digitalteknik eller någonting sånt här. Nähä. Vilken tur att jag har en liten bild på sanningstabeller då. Man kan fundera lite på egentligen hur det här fungerar då. Och när jag läste det här för alldeles för många år sedan och lärde mig hur det här fungerade egentligen, då kunde man liksom tänka sig att man kanske seriekopplade 2 stycken brytare till en glödlampa, så hade man batteri och sånt där. Sen så, för att den lampan skulle lysa, vad behövde man göra då? Jo, då behövde man slå till de här 2 brytarna. Så båda brytarna var tvungna att vara tillslagna för att lampan skulle lysa. Och är den ena brytaren tillslagen? Ja, det är sant. Är den andra brytaren tillslagen? Ja, det är sant. Okej, då lyser lampan, sant. Men är det så att så fort som någon eller båda av de här brytarna i den här kretsen där vi har seriekopplat brytarna då, om någon av dem inte är tillslagen, så lyser inte lampan. False. Or, det handlar om parallellkoppling och det struntar vi i. Utan istället kan vi raskt hoppa vidare till det som är lite grått här nu då. Om man inte har lite kläm på det här, hur kan man tänka? Jo, så fort som vi har 2 stycken och-tecken då, som vi läser ut som and eller och på svenska, så kan vi tänka multiplikation istället. Okej, vad är 0 gånger 0? Ja, det är 0, va?
0 gånger 1 det är 0, 1 gånger 0 det är 0 och 1 gånger 1 det är 1. Så, och 1 då, det är samma sak som true och 0 det är samma sak som false. När vi har eller, då kan vi tänka addition. Så 0 plus 0 det är 0 va? 0 plus 1 det är 1. 1 plus 0 det är 1 och 1 plus 1 är ju 1 eftersom vi lever i en binär värld va? Allting är antingen 1 eller 0. Och har vi något eller icke det här utropstecknet då byter vi helt enkelt från true till false eller från false till true. Det här ger sig när ni sätter er ner och kodar lite exempel. Alltså, men det kan vara bra att ha något sätt att tänka på runt omkring hur det här fungerar egentligen. Och då kan man som sagt tänka när det är and, multiplikation, när det är eller så kan vi tänka addition. Okej, jag har skrivit massa lösryckta saker här egentligen. Jag menar så titta på det som jag faktiskt har gjort här så har jag bara skrivit en massa uttryck som man kallar det här va. Det här är inte så stor glädje av. Jag måste liksom mata in varenda gång på i tangentbordet i det här, ett sånt här konsolfönster för att verkligen undersöka nu ifall 5 verkligen är lika med 5. Varenda gång måste jag göra det. Men jag vill ju skapa ett program som gör de här fantastiska sakerna. Ja, kanske lite mer avancerade saker också än så i och för sig. Och då räcker det inte bara med att jag jobbar med uttryck här längre utan eller expression på engelska då. Och om man nu ska ta några liknelser här nu då, så kan man då säga att ett uttryck, ett expression, det kan man likna egentligen vid en mening som finns i en bok då. Och sen så avslutas varje mening med vadå? Och en punkt va? Och då blir det en fullständig mening när vi avslutar någonting med en punkt. Varje ord eller en kombination av ord i meningen eller det som är själva uttrycket då. Och fungerar på samma sätt här när vi kodar. Så att 42 rakt upp och ner här nu då, det är ett uttryck. 4 plus 8 inom parentes, det är ett uttryck i sig då. Och sen gånger 3 plus 6, det är också liksom, ja, ett uttryck det är mer då. Men så fort som vi sätter punkt för de här orden som finns så blir det en mening. Och så fort som vi sätter ett semikolon efter ett uttryck då så blir det en sats. Statement. Och samlar vi ihop en massa olika statements, olika satser. Alltså vi skriver inte bara en sats utan man brukar ibland prata om rader kod, hur stort det är ett program. Ja, det är inte bara en rad utan det är alltså miljontals rader om det är en stor applikation av något slag va. De applikationerna eller de programmen som ni kommer att skriva i den här kursen så är kanske det största kommer att handla om 400-500 rader kod. Alltså 400-500 satser. Med andra ord uttryck som har blivit avslutade inte med en punkt utan ett semikolon. För det är med hjälp av semikolon som vi sätter punkt för ett uttryck. Och då blir det ett statement, en sats. Och ni ska alltid avsluta alla satser med semikolon. Jag stänger visst inte av micken. Sorry ni som sitter och lyssnar på det här. Och den här kursen så kräver vi då, kodstandarden kräver då att ni alltid använder er av ett semikolon så fort ni ska avsluta en sats. Man behöver nämligen inte alltid göra det. Det är under vissa specialfall, men grattis, ni slipper lära de här specialfallen när ni inte behöver göra utan vi säger att ni alltid ska göra det så blir det väldigt mycket enklare saker och ting va.
Den väntar vi lite med. Så när vi skriver vår programkod, vi skriver vår kod, vi skriver våra instruktioner, våra uttryck i JavaScript då, som till exempel, vi tar väl något hyfsat enkelt. Oj då. Aj, det blev inte alls bra det där. Okej, 5 gånger 3 plus 4 dividerat med 7 gånger 8. Det vet ju alla. Det blir 19,5714 285714 285. Det är ju lätt att komma ihåg. Något. Icke. Hur ska vi hantera det här program då? Om det är nu som så att jag vill komma ihåg ett värde. Jag vill ju slippa skriva det där uttrycket gång på gång på gång. Så jag behöver på något sätt lagra information i min applikation. Va? Jag vill lagra det här resultatet. Och det är då vi har någonting som heter variabler som gör att vi kan lagra resultat. Alltså så länge som programmet exekverar, i princip i alla fall, så kan vi ta och spara undan resultat. Men så fort som vi stänger av applikationen eller stänger av datorn så försvinner informationen vi vill ha lagrat i datorns primärminne på något sätt. Och då använder vi någonting som kallas då variabler. Ja, vi kan göra så här förresten. Let result tilldelas, inte lika med, utan tilldelas, det är ett tilldelningstecken. Och sen så står det det som finns till höger då om den här tilldelningstecknet. Det är det som utförs först. Och det blir ju 19,5714 och så vidare, va? Så det beräknas först och sen så stoppas resultatet in i result. När man kör det här i en Node-terminalen här nu då, så varje sån här grej då resulterar ett returvärde på något sätt. Och här i det här fallet står det undefined. Men det är alltså inte det värdet som result har som visas där. Utan skriver jag result här så kommer det ju ut va? Det värdet som result har. Så nu finns det lagrat här och nu kan jag ju göra fler saker och så kan jag ju återvända till result och den så att säga kommer ihåg det här värdet. Va? Jag har stoppat in det här i någon form av variabel. Och den skapar jag genom att skriva let result. Och det här med let, det är det som är nytt jämfört med tidigare versioner än ECMAScript 2015. Det går jättebra att skriva var också, men det är två helt olika innebörder egentligen. Men båda två skapar en variabel som kan hålla ett värde. Av vilken typ som helst. Okej, variabler. Alltså, med variabler kan vi då komma ihåg värden som vår applikation, vårt program är behov av att beräkna på något sätt. Och man kallar det då att man, för att jag ska kunna jobba med variabel måste jag först deklarera eller definiera den. Och det kan man göra med hjälp av nyckelordet let eller var, så som jag tror används uteslutande i kurslitteraturen. Och ni kommer säkert att upptäcka att de artiklarna ni läser om JavaScript-programmering så står det i väldigt stor utsträckning var. Eftersom den har funnits alltså sedan 1995.
lätt ha funnits sedan 2016, så därför så, eller 2015 förlåt mig, så därför så finns det inte så mycket texter runt omkring det där, va. Men det skapar hur som helst en variabel. Och då är skrivman, reserverar ordet lätt och sen så namnet som man vill ge variabeln, count. Det som händer i princip då, det är alltså att i datorns primärminne så allokeras det då utrymme så att man kan ta och spara lite data där. Tilldelar man inte en variabel ett värde så får den ett värde i alla fall, undefined. Sen kan man ju då ta och tilldela det också och, såklart. I samband med att man skapar, man deklarerar variabeln, så kan man tilldela den ett värde. Så man behöver liksom inte dela upp det här på olika rader. Och när man väl har definierat en variabel, deklarerat en variabel och tilldelat ett värde då, då kan vi använda det nya uttryck som du gör här lite längre ner här och det står då let result och inom parentes 4 plus 8 och så vidare. Okej, värdet 44 tilldelas variabeln result. Och då kan vi använda det i ett annat sammanhang som på nästa rad här då. Let the meaning of life tilldelas result minus 2. Och the meaning of life kommer då få värdet 42. Eftersom result representerar talet 44. Så då blir det 44 minus 2 där. Och det blir ju alltså 42, vilket tydligen är meningen med livet. När vi väl har tilldelat en variabel ett värde, då kan vi förändra dess värde också. Det hörs ju kanske lite på namnet på variabel. Så har vi väl tilldelat resultatet värde som 44, så kan vi utan problem tilldela ett nytt värde, vilket värde som helst då, 13 då. Och sen så kan vi då använda det ett nytt uttryck då som result plus 29, 13 plus 29 som blir då 42. Ser vi inte allt, för jag ändrar typsnittstorleken här under rasten. Så, var som jag pratat om, det är någonting som kallas function scope. Och lätt är någonting som kallas block scope. Jag sa till Johan här innan föreläsningen, vi kör på lätt i år. Så vi kommer köra något som heter block scope, för då beter det sig nämligen det här med scope, vad det nu är för någonting. Så på samma sätt som det gör i många, många, många andra programspråk. Men det här är någonting som vi kommer att återkomma till. I de flesta sammanhang så går det bra att byta ut var mot lätt. Vi får se om det blir något strul när vi kommer till någonting som heter closures. Det har jag inte hunnit kolla upp riktigt än. Men, vi kör på det i år i alla fall. Variabler kan vi alltså tilldela värden som är av typen number. Jättebra med string. Ja, det går bra med de flesta av de här. Fördefinierade. Det går bra med alla fördefinierade typer. Vi kan ge dem vilket värde som helst. Alltså vi kan tilldela dem ett number i en sats som 13 här. Och vi kan tilldela dem en sträng i nästa sats som vi så skulle önska. Det är ett löst typat språk det här. Vad är det för skillnad mellan block och function scope? Det återkommer vi till. Det är ingen mening med att jag står och drar det här nu. För då måste man veta vad en funktion är. Och det har vi inte ens pratat om vad en funktion är för någonting. Vi har inte pratat om vad ett block är heller faktiskt. Det enda vi kan säga nu då. Använd lätt så blir det lätt. Fy fan vad dålig den var. Men jag spräng huvudvärk så det får väl vara så. Variablens namn här nu då. Det här är alltså en viktig sak. Det är jätteviktigt det här. Det här är någonting som vi inte kan undersöka. Vi kan undersöka så att ni sätter semikolon på ett bra sätt. Så att ni använder lätt istället för var och kanske sådana här prylar, va. Men vi kan aldrig undersöka vad är det för något namn ni har gett er fantastiska variabel som ni använder er av. Har ni kallat den result eller har ni kallat den A eller B eller C eller X eller Y eller Z? Använder ni, namnger era variabler A, B eller C eller X, Y, Z eller någonting sånt där konstigt. A1, A2, A3, A4.
Det är ju ett säkert sätt att bli underkänd på en uppgift, alltså att göra en sån sak. Eftersom det där skvallrar om att er kod inte håller en hög kvalitet. För en bra kvalitet på kod innebär att den ska vara lätt att förstå. Så vad representerar den här variablen som jag har skapat då? Är det en persons ålder till exempel, då är det ju jäkligt smart och namnge den till age till exempel och inte till x. Eller någonting sånt, va? Så beskrivande namn på variabler, det är oerhört centralt. Så står det här också, håll dig till ett språk, gärna engelska. Okej, ni kan ju skriva på svenska också då, men på huvudsaken att ni är konsekventa när ni namnger era saker. Använd inte OAU. Utan håll ett A till Z. Som det står här. För eftersom variabelnamn då, nu står det inte att de får innehålla OAU. Jag undrar varför det är så. A till Z och 0 till 9 och sen så understreck och sen så dollartecken. Det är helt okej att användas av i namn på variabler. En variabels namn får inte börja med en siffra. Utan det måste vara A till Z, understreck eller dollartecken. Om man nu ska lagra, om man nu har 10 personer och de här 10 personerna undersöker man för att hitta den personen som har den högsta åldern då. Okej, då kan vi skapa en variabel som heter högsta åldern till exempel då, va? Det är 2 ord. Eller ännu hellre såklart, jag håller mig till engelska för det gör ju alla exempel som finns i den här kursen. Och för övrigt när jag kodar också i andra sammanhang. Då kallar jag den max age. Men det är 2 ord, va? Hur ska jag hantera det där? Ja, det finns lite olika sätt att hantera det där. Och den kodstandarden som vi vill att ni ska använda av i den här kursen. Då använder man nämligen någonting som heter kamelnotation. Och det innebär helt enkelt att alla variablers namn inleder ni med en liten bokstav. Och är det som så att den här variabeln består av flera ord då, så inleds varje därefter ord med stor bokstav. Kamelnotation, alltså det ser ut som en puckel här då, va? Det är därför man kallar det kamelnotation. Camel casing då, va? Och där kan man ibland se olika kodstilar. Camel understreck casing, camel bindestreck casing. Men vid camel casing, det handlar alltså om att vi jobbar med gemener och versaler, lite huller om buller. Utefter att varje ord utom det första ska inledas med stor bokstav eller versal då. Ibland kan man då se att även det första ordet inleds med stor bokstav, och heter det Pascal casing. Det är de 2 olika typerna som vi jobbar med här. Eller rakt igenom versaler också kan förekomma. I synnerhet när vi har någonting som heter konstanter som vi vill få återkomma till. Här har vi då ett exempel på 2 variabler som består av flera tecken där jag använder mig just av camel casing. Best book ever, The Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Det är där man får reda på meningen av livet om ni inte visste det. Där ser ni också en liten egenhet här. Hitchhikers, så vill jag ha dit en apostrof inuti strängen. Men nu betyder ju en apostrof att det är slut på strängen. Och för att jag ska kunna åstadkomma en apostrof inuti en sträng så måste jag skriva ett bakåtsnedsträck. Backslash måste jag ta och skriva precis innan det här apostrofen så att den inte tolkas som slutet på strängen. Då blir det en escape-sekvens på något sätt. Där, va? Och sen så har vi The Meaning of Life som då tilldelas 42 i det här fallet. Också ett exempel på en bra namngivning och att jag använder mig av en bra standard när jag skriver namnet på det här. Va? Hade jag nog kallat de här X och Y, vad hade de här variablerna då representerat? Ja, ingen aning egentligen. Men beskrivande namn är centralt, alltså får det bli då koden man skriver självdokumenterande. Så det är jätteviktigt med det där. Det finns 2 saker som är supersvårt när man programmerar.
Det ena är att hitta bra variabelnamn. Det är skitsvårt, och det andra är att skriva kommentarer. Vad en kommentar är, det får jag väl återkomma till. Men de två sakerna är de svåraste. Sägs det, och jag bara håller med. Okej, vi har skrivit några saker här som lätt till exempel och såna grejer. Det finns ju vissa ord som är upptagna. Jag kan inte använda dem vid namngivning av variabler. Och det är alltså nyckelord och reserverade ord. Anledningen till, jag ska inte gå in på. Alla borde vara orangea kan jag säga i den här bilden. Det är bara att det är verktyget som jag använder för att sköta färgkodningen här. Klarar inte av implements, package, protected och så vidare. Men det här är ord då som ingår i språket JavaScript eller som är på väg att användas i JavaScript. I kommande versioner av det. Så de är upptagna. Så de kan inte användas som variabelnamn de här. Så jag kan inte döpa en variabel som till något som heter while eller yield eller super eller finally eller interface eller private eller public eller någonting sånt. Det går inte. Så är det så att ni skapar en variabel och ni får något skumt felmeddelande om att det här är något reserverat ord eller någonting sånt där. Då betyder det helt enkelt att det är upptaget. Det är ett reserverat ord. Ni kan inte namnge en variabel på det viset. Hitta på ett annat namn. Och sen så tar vi väl och avslutar lite med funktioner. Varför då detta då? Ja, det här kommer inte jag prata om förrän det är nästa vecka, den tredje föreläsningen eller någonting sånt. Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag menar, när ni ska börja skriva ett program så behöver ni inte göra allting själva från scratch, utan det finns ju faktiskt folk som har skrivit en massa saker innan. Jag menar, så vi har variabeln result här. Jag vill avrunda den till närmsta heltal. Då. Jag menar, hur ska jag göra det? Jag vill ta bort alla decimalerna här och dessutom runda av det. Det är väl tur att det är någon som har skrivit. Någonting som gör det här åt mig. Som math.round. Och round i det här fallet är det som kallas en funktion. Till en funktion så kan jag skicka in information. Jag kan skicka med argumentet, som man kallar det här fallet, result, in. Det innebär helt enkelt att då skickar vi in värdet som result har, 19,57 och så vidare, till round. Och round gör det den behöver göra för att avrunda det här talet till närmsta heltal. Round är en funktion som tar emot information och som kan ge information, ny information tillbaka. Och det finns ju mängder med funktioner. Math.round är en av dem. Men det finns jättemånga av det här slaget såklart. Men det spelar liksom ingen roll hur många det som finns. De kommer ju inte lösa de aktuella problemen som ni kommer ställas inför inom den här kursen och sen när ni kommer ut i verkligheten och ska börja tjäna pengar. Då är ni ju tvungna att skriva era egna funktioner, va? Som gör att ni kan skicka in information till det här som kallas en funktion och så få tillbaka ny information, ny data helt enkelt. Det ska hända någonting när man anropar något, va? Och då är det bra för att man vet vad en funktion är för något, va? För det finns alltså inbyggda funktioner. MathRound är ett exempel på det där, va? Det finns också inbyggda variabler faktiskt, men det behöver vi inte bry oss om just nu.
MathRound, precis som ConsoleLog, är exempel då på en funktion. Och ConsoleLog, det är det som jag använder för att skriva ut ett värde i vårt konsolfönster då, som vi jobbar i. Där vi exekverar våra applikationer. Så är det som så att jag till exempel då, skapar en variabel som heter Urging. Och use the forks look. Och så vidare, vad nu står där, va? Om jag nu vill ha ut det här strängen i mitt fönster, i mitt konsolfönster, då måste jag använda ConsoleLog för att göra det där. Jag anropar en färdig funktion då, som är knuten till någonting som heter konsol. Då kan jag skicka med det här och voilà, så dyker det upp i mitt konsolfönster. Jag behöver inte skriva den här funktionen log. Det är någon som redan har gjort det där, va? Det är just det. Har vi en kort applikation. Jättekort den. Hej hopp. Skriver den ut i alla fall. Deklarera en variabel. Som jag kallar då message. Använder lätt för att deklarera den. Den tilldelas strängen hej hopp. Avslutar det här med semikolon för att bli det här uttrycket en sats. Anropar då konsollag och skickar med variabeln message. Och det här innebär helt enkelt att det här kommer leda till att koden, eller rätt sagt strängens värde, kommer att presenteras i någon form av terminalfönster när jag kör den här. Enklaste sättet att köra den koden, det är att högerklicka på filen man vill köra och sen välja run i det här fallet. Då dyker upp ett fönster längst ner, det här Webstorm som jag kör det här i. Va? Då har vi terminalfönstret längst ner och då ser vi då att det kommer att missa ut hej hopp. Jag behöver liksom inte fundera på hur funkar det här då? Hur sker det här? Jag behöver inte bry mig om att skicka ut ett H, ett E, ett J och ett mellanslag och ett H, ett O, ett P. Ett P, ett utropstecken. Det är redan någon som har listat ut hur det här ska göras. Så jag använder mig av en färdig funktion helt enkelt. Så den där frågan förstår jag inte riktigt. Så vad funkar till både string och numbers? Funkar det även till andra objekt? Jag undrar vilket sammanhang det var. Det var för några minuter sedan. Det kan jag inte svara på. Jag får fråga på nytt igen då. Var? Det spelar ingen roll. Var och lätt, det går att byta ut och hur som helst. Men det är viktigt att ni vet vad en funktion är. Och det är mycket lättare att lära sig skriva en funktion när man väl klarar av att använda en funktion, va? Då har man lite mer hum om vad det är för någonting. Konsol har vi berört, så finns det någonting som heter math också. Som sagt, jag använder mig av round i det här exemplet. Men det finns ju mängder med andra funktioner som finns knuten till math. När man skriver math. Så får man upp en lista med alla de funktioner som finns i alla fall. Om man sitter och jobbar i Webstorm. Sitter man i någon annan dum terminal så att säga, som typ Notepad eller någonting sånt här i Windows-miljö, så finns det ju säkert korkade terminaler i andra sammanhang eller andra operativsystem också. Då kanske man inte får den här hjälpen. Då måste man kunna alla de här i huvudet. Så det kan vara smart att sitta i en utvecklingsmiljö som Webstorm till exempel, så att man får hjälp när man skriver koden. Det är svårt nog som det är ändå. Men funktioner hur som helst, det är bra att veta vad det är för någonting. Och då, om man vet vad det är för något, då kan man ju ta och deklarera en egen funktion då. Eller definiera. Om man gör det precis på samma sätt som en variabel, så klarar man av att skapa en variabel, så klarar man av att skriva en funktion också.
I det här fallet så låter vi say hello tilldelas ett värde, nämligen en funktion då. Och då använder man det reserverade ordet function. Och sen så skriver man dit två parenteser efteråt, det måste man göra. Oavsett om det står någonting där eller inte. I det här fallet så är det tomt. Det innebär att jag kan inte skicka någon information till den här funktionen. Och i det här fallet då så skriver man sen en måsvinge placerad direkt efter eller på samma rad som function. Det här är faktiskt lösningen till den första övningsuppgiften. Typ. Den här måsvingen, klammerparentesen, den ska sitta där den sitter. Enligt den kodstandard som vi jobbar med i den här kursen. Sätt den inte där. Då får ni fel då när koden analyseras av de här verktygen som vi har konfigurerat i den här kursen. Så där sätter man om man kodar ett språk som till exempel heter C#. Då sätter man den där som standard, men inte i den här kursen som sagt, utan då ska de sitta på samma rad där. Och det här är ju nästan en religiös fråga var den där klammerparentesen ska sitta egentligen, utan det finns ju ett antal olika uppfattningar och förespråkare för de olika, men vi har bestämt i den här kursen att så där ska minsann se ut, eftersom merparten av JavaScript-koden som skrivs formateras på det här viset helt enkelt. Två stycken klammerparenteser behövs i alla fall som ska omsluta den koden som ska exekveras när man kör den här funktionen då. Och i det här fallet så är det två stycken satser som den här funktionen innehåller. Vi börjar med att deklarera en variabel och tilldelar den ett värde, hello world. Greeting här nu kommer få det här värdet och den här metoden ger tillbaka det här värdet också som greeting har. Och med andra ord, hello world kommer den här funktionen att returnera. När jag väl har skapat en funktion här nu då, så kan jag ju se till så att den här funktionen körs genom att anropa den. Och i det här fallet så är jag intresserad av att ta hand om det här värdet som funktionen say hello ger mig tillbaka. Och jag sparar undan den i en variabel här nu som heter message. Som jag deklarerar med let där. Skapat den här variabeln message så anropar konsol log och sen så kommer den då att skriva ut hello world i konsolfönstret. Hur körs den här koden då? Hur exekveras den egentligen? Ja, det är inte så att den exekverar det här, vår funktion, hur som helst, utan den exekveras alltså först när jag anropar den, med andra ord. Jag anropar den här. Det gör jag genom att skriva dit namnet på funktionen och sen därefter följt då av i det här fallet två tomma parenteser. Då anropas funktionen, koden inuti funktionen körs. Vi får tillbaka det här som funktionen returnerar i det här fallet, hello world, som lagras i message och vi skriver ut message. Och då borde det istället för hej hopp som det står här nere nu, så om jag kör den här koden på nytt då, så borde det komma ut hello world, och det gör det också så som det ska göra. Så när ni ska skapa en funktion så skriver man alltså på det här viset. Eller ett sätt att skriva det när man skapar en funktion. Det finns fler sätt i JavaScript att skapa funktioner, men det här är ett sätt att göra det på. Kan man skriva, frågan gäller här om jag kan anropa funktionen inom parenteserna till log då. Det vill säga, kan jag, måste jag stoppa undan det värdet som returneras i en variabel? Eller kan jag anropa, säg hello direkt? Det är det som frågan gäller. Uppfattar jag det rätt?
Ja, det är det som frågan gäller, och det kan vi bara prova och konstatera att Hello World kommer ut 2 gånger. Så nej, jag behöver inte spara undan det i en variabel och skriva ut variabelns värde, utan jag kan skriva ut det som funktionen returnerar med en gång. Det där var en bra fråga faktiskt, eller faktiskt, kan jag inte säga, men det var, tyckte jag var en väsentlig fråga. MDN JavaScript. JavaScript MDN. Jag kommer aldrig ihåg den där URL:en. Develop.mozilla.org. Var hittar man information om sådana här saker då? Var hittar jag information om math? Ja, då går man till MDN. Nej. Så, math is a built-in object, yes. Här hittar man ju min till exempel. Här står det beskrivet exakt vad den här gör. Så på Mozilla Developer Network hittar ni det som ni behöver hitta egentligen rörande språket JavaScript. Det är jättetråkigt att läsa dokumentation, va? Nej, det är bra att ni inte tycker det då. Eftersom det är jätteviktigt att ni lär er att göra det. För ni kommer inte göra så mycket annat, höll jag på att säga. Utan jag menar, det här är något ni kommer göra i oerhört stor utsträckning. Så det är bara att vänja sig vid det hela. Och med tiden så gör man ju som så, okej, den där gör väl ungefär jag vill. Hur använder jag det? Så scrollar man ner till exemplen och så läser man koden. Och så förstår man koden vad den här egentligen gör. Ni kanske inte är riktigt där än då, men ni kommer dit hän. Men på MDN hittar ni hur som helst mycket av den information som ni behöver. Return som jag använder, vad är det för någonting? Ja. Return statement ends function execution and specifies a value to be returned to the function caller. Det är solklart vad den här gör, eller hur? Om man klarar av att förstå vad som står där, det vill säga. Va? Men någonstans måste man ju börja. Va? Så var inte rädda för att läsa dokumentation. Ni hittar det som ni behöver här. I väldigt stor utsträckning. Och när ni sitter och jobbar med övningsuppgifterna så finns det ett gäng sådana. Till exempel Hello World eller enkel addition. Vi kan gå in på enkel addition som är skriven i den här kursboken. Den är på A-nivå, det är en lätt uppgift det här. Det finns på GitHub starten på det här. Ni ska bara gå in och komplettera den här på något sätt. Så finns det lite beskrivning här och så finns det längst ner tips. Att okej, okay, för att man ska kunna lösa den uppgiften då måste man veta vad funktion är. Man måste veta vad aritmetiska operatorer är. Vad innebär return, vad innebär let, vad innebär konsollogg? Gissa var de där länkarna leder någonstans. Jo, rakt in i MDN. Så liksom, vill man ha någon uppfattning om vilka olika funktioner som kan komma till användning för att lösa en övningsuppgift, då kan ni gå ner till tipsen och så hittar ni ett urval av några av funktionerna som kanske kan komma till användning på det ena eller andra sättet. Och då kan ni läsa på mer om vad innebär let för någonting, vad betyder return, vad är en funktion och vad det nu kan vara för någonting ni behöver veta. Så det är lite hjälp till självhjälp där, va? Och det finns några stycken uppgifter som man kan redan börja jobba med under förutsättning att man har följt guiden komma igång med kursen till exempel.
där man då ska hämta studentkonto, man har loggat in på sin e-postadress och man har skaffat sig ett eget GitHub-konto. Man har meddelat kursledningen sitt användarnamn. Sen är det bara liksom att börja installera de här olika verktygen som finns. Så jag ser att det har varit lite frågor runt omkring testverktyget som vi använder, nämligen Mocka. Det finns inte så mycket runt omkring det där. Vi har skrivit om material, vi har flyttat ifrån Coursepress ut till den här kursboken, så det är väl kanske något som har klickat där, jag vet inte riktigt. Men jag ska kolla upp det här beträffande Mocka i alla fall. Hur man ska bära sig åt med den. Så där, 8 minuter drog jag över idag, fy skäms. Nästa gång så ska jag hålla på 8 minuter kortare. Nej, jag får väl se. Jag ska inte försöka dra över 8 minuter hur som helst. Men nästa föreläsning, det är väl på torsdag, va? Från 10:15 till 12 tror jag det är. Och är det inte någon handledning också innan där minsann, från 9:15 till 10:00. Campus, då är det den här salen här som är bokad. Och sen så är det salen som är jämte 228 som är bokad. Och så får vi se hur långt det räcker. Och på distans så finns det ju alltid plats, ja, eftersom vi kör allting via Skype där. Så aktivitet i den här kursen under veckan som är kvar här, och det som är kvar av veckan, så är det handledning, alltså 9:15 till 10:00, och sen är det föreläsningen då från 10:15 till 12:00. Och det som brukar vara rätt så mycket frågor inledningsvis här nu då på handledningspassen, det handlar just om utvecklingsmiljön, alltså hur konfigurerar jag min dator och sådana här saker, hur får jag det här att fungera med Git och så vidare. Så börja redan igår såklart med att göra de här sakerna och följa guiderna. Och det viktigaste som merparten av er kursdeltagare, ni som har registrerat på kursen, ska göra, det är att gå in på profilinformationen som finns på kursens webbplats och se till så att ni talar om för oss. Ja, just det. Det går inte att se det. Eller gör du det? Nej, jag vet inte. Gå in på profilinformationen och fyll in det så vi får reda på vilket GitHub-användarnamn som ni har. För annars så är det ju kört att följa guiderna. Det är jätteviktigt att ni gör det. Det är ungefär 120 som har regat sig på kursen. Det är 38 som har gjort det här. Så det är några som inte har gjort det, om jag säger så. Vi syns på torsdag. Tack för idag.